Vad gör oss till människa? I tider som detta. Vad skiljer oss från dyrna? Charlie. Stopp. Hopp. Jag tror vi alla kan ha gått av ett litet avbräck för den skräckliga vardagen. Är du okej, Annie? Att överleva är inte nog. Vi människor trenger att följa. Hotellet är sen. Dere vill nå få ut ett masker. Det är skillnad mellan der och skuespillet. Skuespillere. Mamma! Alice? Har du sett en liten jente, ja? Alt er en del av teatret.